Hej, jag heter Sureya. Jag jobbar här på Linköpings stadsbibliotek. Sverige firar i år 100 år av demokrati. 100 år sedan kvinnor fick rösträtt. Detta kommer vi på biblioteket att uppmärksamma under året. Vi kommer varje månad att bjuda in en gäst. Som kommer att berätta om sitt engagemang och sin verksamhet med tema kvinnofrågor. Vi hoppas att ni vill titta med oss. Tack! Välkommen Sira, från Världens mammor. Berätta gärna om er verksamhet. Alltså, vi är ju, brukar säga att vi är kvinnor och mammor från olika länder, från olika religioner och traditioner. Men vi är förenade i det att vi vill ha en så bra framtid för våra barn och barnbarn. Så att, då jobbar vi väldigt mycket med konsten som metod för att lära om samhälle, lära språk men väldigt mycket också att, att bli starka och trygga och, och mer och mer att vi är med och påverkar samhällsutvecklingen. Så att Vi har kvinnor, och mammor säger att vi är en kvinnorörelse för demokrati. Och det gillar jag. Alltså den, den tanken, för att med hänsyn till hur det ser ut i samhället och där man också ser att det finns olika möjligheter beroende på var du bor och var du kommer ifrån och det finns väldigt mycket okunskap på området utan man gör ytterligare en undersökning, men ytterligare en utvärdering, så behövs vi. Var finns ni någonstans? Vi finns på fem platser i Östergötland. Så att eh, Motala, eh, i Skäggetorp i Linköping och i Norrköping och i Vadstena och alltså två platser i Motala. Er verksamhet bidrar till delaktighet, vidare delaktighet i samhället. Sverige firar 100 år av demokrati i år. Mm. Det är 100 år sedan kvinnor fick rösträtt. Mm. Och det har ni inslag av i er verksamhet? Absolut. Demokrati. Mm. Absolut, det finns ju en demokratisk grund i det. Så att vi jobbar ju väldigt mycket med de frågor som är högaktuella för mammorna. Ja. Eh, och för, för det, är ju, det är ju de som är vår huvudmålgrupp, mm. om man säger. För att vi ser att när vi får starka och trygga mammor, då får vi starka och trygga barn. Och det betyder ju att... Då är vi på alla sätt väldigt aktiva i det som sker i samhället eller i närområdet och försöker vara en röst i det sammanhanget. För om vi tittar på de fantastiska kvinnor som finns med i vår verksamhet, de är generellt väldigt tysta. Vi har jättemånga som kommer till oss hela tiden och knackar på liksom. Ah, men vi når inte kvinnorna. Hur ska vi prata med kvinnorna? Hur får vi kommunikation? Så att det är en grupp, om man nu får säga, oavsett om man kommer från olika delar av världen, som väldigt få lyckas engagera. Och man pratar det. om, inte med? Nej, nej. Och det är det som vi säger, vi pratar med oss mm. och gör inte för oss, gör det tillsammans med oss. Va? Och det gör ju också det att mycket av de satsningarna som sker, eh, det är fel satsningar. eftersom man inte förstår målgruppen, man vet inte hur man ska kommunicera, man förstår kanske inte heller att, att det måste finnas en grund att bygga vidare på. En bit är ju självklart att det måste finnas en förtroende, men en annan bit är ju, låt oss säga att du kommer från en patriarkal diktatur och, och man har inte samma referensramar, man har inte samma relationer till naturen, man vet inte demokratin och så vidare. Då går det inte att prata om det utan då menar jag att då måste vi erfara det. Vi ja, måste åka ut i naturen, vi måste åka ut i museer, eller nu. Vi ska erfara demokrati på riktigt. Och när politiken eller andra personer inte lyssnar på oss Ja men då kör vi en demonstration. Det är en del av en grundlagstiftad rättighet. Och det var ju första gången för, för mammorna och barnen. Veta om att man kan demonstrera utan att det leder till konsekvenser Nej. Nej. Och det, alltså, det är återigen... Eh, jag kan uppleva att, att eh, om vi ska jobba med kunskap på riktigt så får vi ju se var, var står vi med kunskapen mm. i de här olika sammanhangen. Och Det handlar ju inte om att säga en bord, mm. eller förstår du, ett mm. bord och de bitarna utan det handlar ju mer om vad är demokrati, hur funkar det hur kan jag vara delaktig i det på riktigt? Mm. Och det är ju den grunden vi måste bygga. Som vi säger att vi ska låta oss prata om barnkonventionen. Och säga, säger vad är det? Mm. Ja men ni vet FN. Vad är FN? Backar vi. Mm. Ja, men andra världskriget. Vad är det? Och det är där någonstans vi måste bygga en grund som vi kan stå stabilt. Och så bygger vi upp det därifrån. Genom konsten, sa ja. du. Yes. Nämn lite. Alltså vi har ju, om man säger att, eh, vi har ju alltid väldigt många olika språk ja. som finns med oss. Och det betyder ju att eh, vissa, som är med är analfabeter och har aldrig gått i skolan. Andra kan vara professor och så vidare. Men, men generellt har ju de flesta gemensamt att, att svenska är inte är modersmål vilket betyder att, att man har väldigt mycket inom sig, väldigt mycket som man vill berätta men man har inte orden för att göra det. Och Då jobbar vi också med konsten för att föra ut dem, de orden. Konsten ibland också för att... Det som jag säger, att det är stålmorsär. Mm -hmm. som, som har gått över Medelhaven eller, eller öknar eller vad de nu har gjort. Va? Men här när man kommer till Sverige så är det ofta att ja men lilla vän och stackars du och så vidare. Du förstår inte ditt bästa, låt mig berätta för dig. Va? och Det handlar också om att återigen återerövra sin kraft. Åter hitta den här riktningen i livet, hitta drömmarna. Och där är ju konsten oerhört kraftfull för att synliggöra det. Och Gemensamt för alla mammor, mm. oavsett var man kommer ifrån, ja. är drömmar och förhoppningar. Och att det ska gå bra för ens barn i framtiden. Och Det finns i de här mammorna också. Och det är, tänker jag att De skulle kanske inte vara delaktiga om de inte hade hur de ska få ut de här drömmarna och förhoppningarna för sina barn. Skapar det delaktighet i samhället? Ser du ringar på vattnet? Med konsten, med era demonstrationer, med mm. att ni pratar om FN exempelvis. Mm. Alltså om jag backar så kan jag säga att det finns faktiskt många som inte har drömmar. Mm. Och där måste vi också se, när man lever på segregerade platser som det finns, va? Och, och många som har försökt länge att få jobb, många som hamnar i kläm i systemet för vi har väldigt allvarliga Strukturella problem, det gör också att många tappar hoppet, många tappar sina drömmar. De finns här. Men, men som man säger att eh, det här med att alla har en dröm? Nej, det har man inte. Eh, och att man har en dröm för sina barn? Förhoppningsvis. Ja, men jag känner mer att det är väldigt många som har en stark oro och rädsla för sina barn. Va? Och Det är där jag menar, istället för att vara ett offer som det nu blir, man pratar om kriminella gäng man pratar om människor som bara vill leva på bidrag, med mera, med mera. Det handlar ju om att vi måste ta makten över orden. Vi måste ta makten över att kunna själva berätta om hur är vår situation och vad som skulle behövas. Alltså Vi är en del av lösningen, så jag tror att med den allvar allvarliga situationen som finns idag med segregation, med, med den väldigt uh, aggressiva gängrekryteringen så få kvinnor som kommer vidare i jobb och sysselsättning om man tittar statistiskt med mera, med mera va? Uh, så tror jag att vi har ett jätteviktigt uppdrag i att få möjligheten att testa nya sätt att arbeta och också synliggöra de eh, brister som finns i kommunala verksamheter eller strukturella eh, problem som finns. Vad tänker ni inför framtiden? Uh, inför framtiden så... Uh, uh, det känns som att det är någon spännande öppning som har hänt. Liksom, när man inte tror något är möjligt hos många kvinnor och mammor och så känner man ja! Och Jag tror att, att det kommer spridas. sprida Redan innan... Nu kommer ju corona och pandemin emellan. ...så var vi på väg att spridas till fler platser i Sverige och även internationellt. Så Vi ser ju alltid att ju fler vi är, desto starkare blir vi. Desto starkare röst blir vi också i de här sammanhangen. För att vi behöver verkligen förenas, för att våra barn och ungdomar ska få en så bra framtid som möjligt och man ska få likvärdiga rättigheter att utvecklas till sin potential. Och då behöver vi vara många. Stort tack för att du ville komma till oss, Syra. Mm. Tack mm. så mycket. Tack.